Men sen jag tuggar klart så ska jag välkomna Christer Gardell förstås, tackar, tackar. VD och medgrundare för Cevian. Jag vill visa en bild, det ska du få en proteinbar ifall du skulle söka ihop. Och så har vi en bild från en enkät som vi gjorde i morse. Vi frågade alla hur de såg på börsåret 2022. Sidledes i mitten, en stor dos optimister, 43% tror att vi ska upp härifrån. 15% tror till och med att vi stänger året på plus. Och bara 1% väntar sig en härdsmälta. Den procenten var jag själv. Men det känns väldigt mycket som att det vänder just nu. Många av våra gäster i DITV pratar om att vi har nått en botten och börsen har med undantag för idag ändå letat sig uppåt. Jag undrar hur du ser på marknadstemperaturen just nu. Men jag tycker det här läget är ju egentligen extremt svårt att förutspå. Blir ju så att USA ökar aggression mot Kina och Kina börjar isoleras mer och mer, då ser det inte alls kul ut. Nu tror jag inte det scenariot är sannolikt. Men det är, skulle jag säga, som investerare så tycker jag nog att det är en av de mer svårbedömda marknaderna som vi haft under kanske 30-40 år. Så det är svårt att se exakt vad som kommer hända, men om jag tittar på börsen utifrån det scenario som jag kanske ser som mest sannolikt, så är det så att en stor del av de aktier som finns på börsen, som jag kallar mer de här traditionella, riktiga, verkliga bolagen som genererar kassaflöden, som har funnits under lång tid och kommer finnas i framtiden också, de var faktiskt rätt billiga innan börssättningen. Och de är riktigt billiga nu. Du kan handla Ericsson till exempel för en EV, enterprise value mot EBIT-multipel på 5-6 om du tittar på 2023. Och det är extremt billigt. Och om man radar upp bolag som Volvo, Trelleborg, SKF, Autoliv och så vidare. Den listan är rätt lång, Sandvik. Så är de bolagen är även i tuffare makroekonomiskt scenario är billiga. Så där ska man nog börja klampa in nu, tror jag. Sen är det så att vi har haft en bubbla. Vi har varit inne i en marknad där girighet har massivt övertrumfat rädsla under många, många år nu. Det har varit en ultralätt penningpolitik och vi har sett de här förhoppningsbolagen växa fram som svampar ur jorden. Jag var med och investerade under den förra stora bubblan, IT- och telekombubblan då på 98, 99, 2000, 2001. Lärdomen där är att när bubblan går så går den inte 55% utan den går 100%. Och jag skulle säga att vi är nog halvvägs vad gäller bubbeluttömning. Så att en stor del av börsen kommer fortfarande gå dåligt. Jag tror att en stor del av börsen kommer nog kunna gå rätt bra härifrån. Och sen är då frågan för att svara på den här då. Vad landar det här? Går börsen upp, ner? Det är svårt att veta. Jag tror inte det blir några större rörelser utifrån det här läget. Men jag tror faktiskt att det är så att, för det kommer vara så att en del av börsen kanske går hyfsat bra härifrån under resten av året. Men det finns stora delar av börsen som man ska vara försiktig med och hålla sig borta från, för där kommer man fortsätta att förlora pengar. Jag tror generellt sett att man ska titta på lite grann när bubbelpyset är över. Bitcoin ska ner under 5000. SPAC-aktiviteten ska upphöra och det har den gjort redan. Det är sådana här fenomen då, som dyker upp när man öser ut pengar och folk blir extremt giriga och spekulativa. Jag tror Tesla-aktien, som också är en sån här symbol för bubblan, har gått ner 50% från toppen. Jag skulle säga att den måste ner 60% till. Så det kan vara bra att ha den här checklistan på. De här tre bitarna har inträffat. Då på något sätt så kan vi nästan blåsa faran över. Men det var en otroligt stor bubbla som har blåst upp och den måste blåsas ut helt och hållet. Men vi är rätt aktiva just nu. Vi köper rätt mycket, flyttar om lite i portföljen.
Och tycker vi bedömer att de här lägena är från ett långsiktigt investerares perspektiv så är det utmärkta köptillfällen. Du kommer titta tillbaka om 5 år och säga att herregud, jag köpte Ericsson för EBIT-multipel 5. Så även om man köper lite för tidigt så om 5 år så är vi... Nej, men jag tror det. Du kommer aldrig veta om det är bra affär på 1, 2 eller 3 månaders sikt. Men på 5 års sikt så kan jag nästan stå och garantera att det kommer vara en kanonaffär. Det låter som att CVA har agerat ganska annorlunda 2022 jämfört med 2021. Ja, vi har alltid investerat i... Det är så här, marknaden har ju varit inne i så här förhoppningar. Man hoppas att det ska bli vinster framöver. Och man ger the benefit of the doubt till de här bolagen då som man blåser upp. Och det tycker jag det är en sån här låtsasmarknad. Och den dyker upp lite då och då. Vår business har alltid varit att investera i kassaflöden. Och det gjorde vi 2021. Vi gör det 2022. Men det har fått en så här stor förändring i marknaden så är det klart att en del bolag i portföljen blir relativt sett billigare eller dyrare. Så att aktiviteten att flytta om i portföljen har varit högre under 2022 jämfört med 2021. Någonting som vi funderar väldigt mycket på det är om en eventuell konjunkturavmattning eller fortsatt inflationstryck kommer att börja äta på bolagsvinsterna även för den typen av kvalitetsbolag som du nämnde, svensk basindustri. Är du orolig för att PE-talen, även om du använder det måttet, ska behöva förändras eftersom vinsterna ska ner? Värderingen, det är som jag sa, det är svårbedömt hur det här kommer att spela ut. Men jag tror väl ändå, om man tittar på inflation, ränta, konjunktur och så vidare, så tror jag nog att vi kommer se en viss avmattning på grund av inflationen här nu på konsumentsidan, att det kommer vara en viss avmattning. Men man ska komma ihåg att en stor del av inflationsproblematiken är mer på utbudssidan. Det är försörjningskedjor, logistik, trögheter efter pandemin och sen var halvledaren och efterfrågan ökat mer än planerat. Covid-mässigt så har ju västvärlden på något sätt kommit ut och sen Kina är kvar. Kina är en viktig leverantör av många, många varor. Jag räknar med att utbudssidan kommer lösas till stora delar under året. Om du har parat med det, då har en viss avmattning på efterfrågesidan. Så jag tror att det här innebär att inflationen kommer komma tillbaka. Jag tror vi ser toppinflationssiffror nu. Jag räknar med att det kommer tillbaka rätt kraftigt under 23. Och jag tror att de räntehöjningar, eller de räntesatser vi ser i marknaden idag är nog de räntesatser vi kommer se framöver. Jag tror inte det kommer vara så stora räntehöjningar. Självklart att Riksbanken kommer höja sin ränta lite grann, men om man tittar på vad marknaden prissätter för ränta så tror jag att marknaden hyfsat rätt i de nivåer som finns där ute just nu. Jätteintressant. Tyvärr kräver deltagarna på golvet att vi backar bandet. Jag har fått flera frågor om bitcoin. Varför är priset på bitcoin en viktig bubbelindikator? Därför bitcoin är ju ingenting. Det är en ren spekulation. Så att det finns ingen underliggande tillgång, det finns ingen underliggande kassaflöde. Jag frågar alltid om bitcoin. Men varför är bitcoin värt, vad nu det är, 500 miljarder dollar? Varför inte 5? Det finns ingen som kan svara på den, för det är bara spekulation. För spekulation saknar logik. Och det är så att anledningen till att det fortfarande finns lite aktivitet i bitcoin är ju att det fortfarande är så kallad decentralized finance, vilket är ett begrepp som betyder att det är fritt framför skurken att göra affärer. Och det kommer självklart inte tillåtas mycket längre till. Och när regelverket kommer mot bitcoin och slår till, man lägger in samma regelverk som mot banksystemet för att förhindra penningtvätt och att knarkpengar flyttas fram och tillbaka, så kommer självklart marknaden dö. Och därmed värdet försvinna. Är det så mycket konstigare än att man betalar 500 miljoner för en Mondrian eller en Picasso? Så länge andra tycker att det finns ett värde så finns det, även om det är subjektivt. Jo, men jag tror att i det här fallet så är det faktiskt ingenting. Det är ingenting du kan hänga på en vägg riktigt. En digital väg må hända. Om vi går till motsatsen då. Du nämnde Volvo bland andra industribolag. Vi har skrivit om CVAs intresse att göra comeback i Volvo i Dagens Industri. Kan du berätta lite om det? Ja, det är ett fint bolag. Det smärtar när vi kliver av. Bra timing. Alltid rätt lågt värderat.
Och när jag tittar på framtidsutsikterna för bolag som Volvo så tycker jag att det ser spännande ut. Då har ett par, dels är efterfrågan på de existerande bilarna väldigt stark. Det är en orderbok som är fylld för 2 år framåt med fortsatt kraft i. Dessutom då så har du en 2 teknikförändringar vilket kommer att driva på efterfrågan ännu mer. Det ena är att du kan få in vätgas och el i motorerna och det tvingar kunderna. De flesta bolag där ute, när man tittar på deras utsläpp, den stora boven är ju logistikutsläppen. Och där kommer det att på, hittar man en lösning på att ersätta diesel så kommer åkerierna tvingas att gå över till det alternativet på grund av att alla kunder kommer efterfråga det alternativet. Och nästa steg i utvecklingen är att autonomous driving, självkörande bilar, det finns en oerhörd brist över hela världen på lastbilschaufförer. Lastbilschaufförer är för åkerierna 35% av kostnaderna. Jag tror att den här utvecklingen kommer driva på att myndigheten kommer släppa på eller möjliggöra självkörande bilar mycket tidigare än vad man tror. Och då, det är nästa teknikskift. Då tvingas man än en gång byta hela parken. Så du har en stark underliggande park efterfrågan. Sen har du elektrifiering, vätgas och sen självkörande bilar. Och det här kan hålla i en stark efterfrågan för bolag som Volvo i 15 år framöver. Och de köper idag på EBIT-multipel, vad kan det vara, 8 eller någonting nästa år. 7-8. Jättebilligt. Det låter som att du redan har tankat till Volvo. Men jag tycker alltid Volvo är billigt. Det har alltid varit billigt. Utmaningen för bolaget är att jobba fram värderingen. För det är en del bolag som på något sätt alltid är billiga. Men jag tror om man får ut, och det är, om det är sanning det jag säger nu, så borde finnas ett case här som är reell tillväxt. Inte sån här IT-förhoppningstillväxt då, som inte brukar finnas i slutändan. Utan det här kan faktiskt vara riktig tillväxt som ger riktiga kassaflöden också. Apropå förhoppningsvärderingar, du nämnde Tesla också som en bubbelindikator. Tesla ligger ju långt fram inom självkörande. Tesla är ett jättefint bolag, men det är på tok för dyrt. Så att det är all heder, de kommer ha en stark position framöver. Men bilbranschen är en tuff bransch. Om man tittar på elbilar jämfört med förbränningsmotorerna så är det fler aktörer inom elbilar. Och det var rätt hård konkurrens, hårda marginaler här borta. Det kommer bli mer konkurrens, tuffare marginaler här borta. Så att det finns inget skäl till att ändra värderingen så mycket mot tidigare. Tidigare var ju bilbranschen alltid varit extremt lågt värderad. Nu är Tesla extremt högt värderad och jag är helt säker på att det kommer dras in i en mer normal bilvärdering inom rätt kort tid. Kan du resonera väldigt kort om det andra Volvo? Vi har ju 2 bolag med samma namn på börsen. Ja. Bilvolvo, är det mindre intressant mot bakgrund av det du precis beskrev? Jag tycker det är svårare. Det är mer konsument business och där konsumenten är priskänsligare och det är mycket hårdare konkurrens. För lastbilarna är ju en välstrukturerad bransch globalt. Det är inte så många konkurrenter. Det är rätt strukturerat i Nordamerika, i Sydamerika och i Europa. Så där är nog marknadsdisciplinen betydligt bättre. Personvagnar är en tuffare bransch och den är också mer konjunkturkänslig. Autoliv har inte ett innehav, kan vi säga, apropå fordon. Har det kanske inte utvecklats riktigt som man kan önska sig? Kan du ge oss en liten kort uppdatering där? Ja, Autoliv är ett fantastiskt bolag. 50% världsmarknadsandel på krockkuddar. Nästa konkurrent ligger på 15% ungefär. Och då tycker man ju, då börjar tjäna mycket pengar. Och det har de inte gjort. De har tjänat hyfsat 10-11%. Men med en sån position så ska du kunna tjäna klart över 15% egentligen. Det brukar man göra med den typen av marknadsposition.
Och det är en underleverantör som är helt agnostik mot om det blir eldrivet, diesel, bensin. Alla de här bilarna har krockkuddar ändå, va? Så att det är helt okänsligt för teknikskiftet. Problemet man har nu och att man gjort marknaden besviken är att man har rätt långa kontrakt. Och de här kontrakten är strukturerade i en deflationsmiljö. Det vill säga att man gör ett åtagande att hela tiden kapa kostnader i de här långa kontrakten. Och då du får in inflation i ett sånt här kontrakt, så är det så att intäkterna är fastlåsta, men kostnaderna går upp. Och det här har ju, jag tycker ändå att man har sett inflationståget komma för kanske 1,5 år sedan. Och här får väl Autoliv rätt så att säga, välförtjänt kritik av Dagens Industri att man kanske borde ha agerat tidigare. Och det borde man kanske ha gjort också. Men man måste vrida om sina kontraktstrukturer mot kund så att de funkar i en inflationsmiljö. Nu är de uppbyggda i en deflationsmiljö och då får man stryk. När vi ändå pratar logistik i bred bemärkelse, flygbolaget SAS är i ropet och behöver pengar. Är det någonting du är sugen på? Vad tror ni? Det vore väl bra med en stark huvudägare som kunde... Det kanske är bra, men inte så kul. Jag går vidare. Vi har precis flashat att Stureplansgruppen, det vill säga Rich, Sturehof med flera Stockholms restauranger ska börsnoteras. Någonting som får det vattnas i munnen? Det kanske är kul, men inte så bra. EQTs grundare tjänade goda pengar på att börsnotera nämnda riskkapitalbolag. När kommer CVA:n till börsen? Ja, men vi kommer efter sommar nu. Har det någonsin varit ett alternativ? Nej, vi har rätt skönt i det privata. Jag var ju vd för Custos, var börsnoterat på, mellan 1995 och 2001. Så jag vet vad det är och jag tycker att det är skönt att inte ha det. Någon här är upprörd. Tycker att vi pratar för mycket Volvo. Vi borde prata om ert största innehav ABB. Har du köpt mera där och vad tar du med dig från kapitalmarknadsdagarna i Helsingfors tidigare i maj? Det, ABB är ju ett av våra största innehav. Och, de ligger helt rätt i elektrifiering, i automatisering. Produktpaletten är fantastisk. Och man ska plocka ut den här electric charging-verksamheten också. Och självklart förstår alla att det är en rätt fin underliggande tillväxt i den. Den ska ut som ett eget bolag. Och branschen generellt sett finns en del fina möjligheter att plocka fram värden i ABB som gör att det värderas efter de tillgångar som finns i bolaget. Om man jämför med övriga konkurrenter som är mer fokuserade så handlar sig ABB till en rabatt på kanske 40-50%. Så att underliggande efterfrågan, man ligger helt rätt i tiden. Och sen om en bolagsstruktur som inte uppskattas fullt ut av marknaden. Men om man skulle förbättra strukturen så finns det en väldigt stor uppsida. Vi lever i en svettig börstid. Samtidigt har vi ett par feta år bakom oss som har lockat väldigt många nya människor till börsen. I USA har vi haft en GameStop-hysteri. Är du glad över att så många människor är intresserade av börs och marknad? Eller är du orolig för att människor gör dåliga beslut? Nej, men det är väl bra att alla engagerar sig. Jag tror det privata ägande, det är mål för det. Sen är det klart att det är en farlig marknad att vara i. Och det är lätt att den här girigheten, när det väl går bra, börsen går bra, att man tappar markkontakten och man tappar fokus på bolagens kassaflöden. Och man tror bara att det här kommer stiga ännu mer av okänd anledning. Så att jag tror att man ska in på börsen, men... Man ska se till att man inte blir för girig. För blir man för girig så blir man lite korkad. Och det är inget bra. Var inte korkad eller för girig. Det får bli den slutgiltiga repliken. Christer Gardell, jätteroligt att du var här. Stort tack. Tack.